sista sportspelarna har tagit sig bort från planen i Isku Arena. Är Pelicans Sport 8-3 till Pelicans Sport ledde 1-0. Hade matchen då. Men tyvärr så har man släppt den nu, men på lördag då ska vi fixa det. Tyvärr Sport, det kämpar bra, men den här gången så gick det inte vägen. Men på lördag så är det vår tur att stödja de våra som har överträffat sig hittills i år. Nu ska vi stödja dem ända till slut.